Hejsan och välkommen till min vidrapport här med AIK. Där vi kör med egna produkter och italienare främst. Och ja, vi är tillbaka här och det är dags för derby mot Hammarby. Hejsan och välkommen tillbaka och välkommen till lottningen av Svenska Cupen här. Ska vi se vilka vi får möta i kvartsfinal. AIK, Djurgården, Helsingborg, Göteborg, Degerfors, det är superettan just nu. GIF Sundsvall som också lirar superettan. Häcken också superettan, har väldigt många superettan. Och Norrköping, jag är väldigt glad för allting. Så länge vi slipper, den här halvan ser ju bäst ut, men så länge vi slipper Djurgården och Göteborg så är jag nöjd. Och vi får möta Häcken återigen. Jag kan lika gärna visa nu. Vi har värvat Niklas Backman som var på free transfer. Tycker jag var en väldigt bra värvning. Han kostade bara 10,5. Ganska rutinerad, 29 år. Det är alltid bra, lite rutin där. Så han kom in på free transfer, samtidigt gick Tim Englund. Blev utlånad till Division 1 i norra Vasalund här, så det är väldigt trevligt för honom. Får vi se hur mycket speltid han får där också. Som vi ser i ligan, det har väl inte gått superbra. Som ni såg här i highlightsen, tror vi visade alla de här matcherna. Ja. Matchen mot Häcken som var en behållning, och Malmö, vi gick vidare från ganska tuff grupp faktiskt. Mjällby har faktiskt tagit sig upp i Allsvenskan, de är inte jättebra men ändå. Och Häcken slog vi ut, de blir superetta nu. Så vi är klara för semifinal här. Troligtvis kommer vi köra finalen där 3 maj. Så då kommer den spelas efter här, efter. Det blir inte så jätte. Ja, det är lite surt, men det blir så hur som helst. Väldigt många oavgjorda matcher än så länge. Borde nog gjort det bättre mot Tvidaberg, och Jönköping Södra är lite lurigare. Den där matchen mot Helsingborg var ganska tråkig. Jag tror vi får svårt att ens få en någon highlights där från den matchen. Vår bästa målgörare är Tedesco. Han gör det väldigt bra, precis som vanligt. Markkanen ligger tvåa här med 3 mål, och sen kommer Nikolic som gör 2 mål i en match där, men han har inte fått spela så mycket. Bästa assist har Daniel Gustafsson gjort, men han kommer att peta det eftersom vi spelar vår defensiva taktik, även om han var en av de bästa. Per Conte har varit bra också. Väldigt bra. Och Luca Nesato. Här kan vi se på senaste matcherna. Så är det just de som har varit väldigt bra. Maripai har verkligen spelat till sin startplats här. Oscar Linnér ser inte alls ut att ha någon nervositet över att ta över som första målvakt. Så det är bra. Riktiga flytet här i början. Det är lite roligt eftersom det var derby i verkligheten. Så det blir spännande vad vi kan få för resultat här. Och Hammarby på spelet. Jag tror att det blir tufft, men det är inte omöjligt. So här behöver spela lite för att komma i form. Så vi kommer starta med Linner, Kuepas och Sunk och Sundberg, Karlsson, Fasio, Maripai. Vem som är bäst där? Han spelar bättre där. I alla fall som en som balansspelare. Merkel, Ajdarevic, Gustafsson, So, Tedesco. Så det blir vår startställning. Och sen har vi de här på bänk. Så vi kör helt enkelt igång direkt. Jag vet inte om det är någon som har utmärkt sig i ligan. Vi kan ju kolla på det. Men jag tror inte direkt vi har någon. Nikolic där har gjort 2 mål. Ja. Men vi har väl ingen direkt. Det är väl snarare intressant i så fall att se det här. Bollinnehav ligger vi.
Östersund ligger väldigt bra där. Nej, jag tror vi inte har något direkt där vi är fantastiskt bra. Löner kan vara intressant att se. Vi har tredje högsta lönen då. Men vi får se. Vi kanske försöker sälja lite spelare så där, få in lite nya. Men vi har ju en del också. Landström har faktiskt inte fått spela så mycket. Han är ganska anonym. Han gör inte så mycket poäng. Visst, han är stabil när han får chansen. Men om man ska spela, då är det ju nästan... Nej, jag vet inte. Kanske skulle jag spela honom. Vi får se hur det blir. Det blir en tuff match på Tele2 Arena. Hammarby verkar nästan ha blivit lite av ett topplag här. Faktiskt senaste säsongerna. Men det ska bli intressant om vi kan göra det bra mot... det kommer bli tufft alltså. De är väldigt duktiga, Hammarby. Och har förbättrat sig helt klart. Va? Är han petad nu? Han bättre alltså. Lars Kremer. Han värvat honom från Kalmar. Kan man inte kolla? Det är lite irriterande det. Jag skulle vilja kolla på någon av deras spelare, men det verkar för mycket att begära. Nej, vi går så här. Se om Nanny Bergstrand fortfarande är människa. Nej, just det. Det är Jan Jönsson nu. Och Norrköping har börjat väldigt bra där. Jag tror de är vidare i kuppen också, än så länge. Så ganska jämnt, tajt här än så länge. Kuepaso, Merkel, Sow, Ajdarević, Fasio, Maripai, Ajdarević, Gustafsson, Tedesco, Maripai, Fasio, Merkel, Gustafsson, Ajdarević, Tedesco, Gustafsson, Asfalt, rensade. Astfall. Nej. Han får två chanser där. Marcus Astfall gör 1-0 till Hammarby i derbyt här mot AIK eller Hammarby AIK. Det är bra räddning först av Linner, men det är för dåligt att han ska få två chanser eller något. Ajdarević, Gustafsson, så! 1-1. Härligt. Och jag, som sagt, med highlightsen så gjorde jag också så att nu kör jag direkt eller live. Men det såg nästan ut som offside. Och så vet jag, det kanske inte var. Antagligen så var det inte det. Sana och Junior Portar. Vem fan är det? Jaha, en brasilianer. Värvar på Moldavien. Vi skulle behöva vinna lite matcher här i Allsvenskan. Det går ju väldigt dåligt. Vi har inte vunnit någon match än så länge. Jag vet inte. Jag tycker inte vi har spelat så där jättebra faktiskt. I alla fall inte försvaret har inte spelat så bra. Borde kunna tajta till bättre. Jag tycker målen som de gjorde var inte så här fantastiska mål heller. Kuepaso har inte varit så bra. Pak Conte har faktiskt spelat bättre och tagit en startplats. Så det är kul för honom. Där. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Det känns bara som att... Jag vet inte. Hammarby är bara betydligt bättre än oss. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Det bara känns så att... Liksom Hammar... Oavsett vad jag kommer göra så... Eller jag vet, man ska inte slå ner på sig själv direkt. Men det känns nästan så som att Hammarby har varit bättre på allting. Liksom. Nummer 10. Nummer 9. Inlägg. Hammarby bara 1.
inlägg. Mycket som går igenom mitten. Känns det som. Kan vi få något läge här? Merkel. Ajdarevic, Merkel. Maripaj. Oh, Junior. Empaya. Oh, bra räddning där. Linner håller kvar oss i matchen här. So. Merkel. Fazio. Gustafsson. Fazio. So. Oh. Gustafsson. So. Oh, so. Lite tavla nästan där av Kramer. Och samtidigt gör Hammarby sitt andra byte här tror jag. Ajdarevic tror jag vi kommer byta ut också. För han sitter faktiskt på en skada här. Eller sitter, jag vet inte. Lätt konstigt. Tar vi in vår tjeckiska spelare Peter Trapp på mittfältet istället. Ska vi gå mot vår fjärde raka kryss? Alltså på förhand är det inte jättedåligt att vi kryssar faktiskt mot Hammarby med tanke på att det kanske blir ett väldigt kort avsnitt förresten har jag tänkt på. Eftersom att, ja. Jag vet inte, vi, ja, Hammarby har spelat väldigt bra. Men vi måste ju som sagt helst vinna lite matcher också. Aj, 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 nej. Sana. Astfall. Nej. Ah, fan, jävla självmålsskit. Varför? Noah, varför? Det är så jävla onödigt. 3-2, vi förlorar på ett jävla piss självmål. Ah. Ja, vi höjde oss i alla fall i andra halvlek, men det räcker ändå inte. Osman så i alla fall en av våra bättre spelare, snart är han väl i alla fall i form. Hammarby går till AIKs förträtt upp till serieledning där. Jag tror jag skickar assisterande här. Och så har vi de här två matcherna. Jag tror att vi kommer köra match finalen i vad heter det? Finalen i Svenska Cupen tror jag vi kommer köra där. Troligtvis kommer vi möta Norrköping eller GIF Sundsvall, men vi får se. Och som sagt, jag vet inte om ni har sett här. Uppgraderingen är på gång här. Det är i juni tror jag kommer bli klart. Ja. Men annars, om vi inte går till final, kanske vi väntar 1, 2, 3, 5, 6, 7. Det vore intressant, Östersund förvisso. Vi kanske kör matchen mot Östersund då. Eftersom ja, de spelar ganska intressant passningsspel och sådär. Spelar ganska bra. Ingen seger på 4 matcher. Vi behöver nog en seger. Kalmar möter vi nästa match. Också ett lag som har gått lite tungt. Så vi får se. Förhoppningsvis lyckas vi bättre i ligan här. Det går lite trögt i ligan fortfarande. Så ja, tack för att ni tittade. Och vi ses snart igen. Hej då!